veckan. Sen ska jag åka till min morfar och sova där. Det här är en del 2 av min gymnastikvideo. Så let's do it. Innan min morfar kommer hem på mig. Förra videon så försökte jag göra stå på händer och sen typ ni fattar, så här. Oj, fail. Vänta, det där gjorde jag fel. Fel. En farbror. Jag vill bara inte filma han. Oj. Oj. Som sagt, hoppas ni gillar den här videon i alla fall. Min morfar kommer inte in. Så jag passar väl på och ändå, han har kommit nu. Hoppas ni gillar den här videon, så hörs vi. Hejdå!